Aktiemarknaden är idiotisk. Vad är aktiemarknaden för någonting? Ja, det är alla som handlar på börsen. Alla som köper och säljer aktier. I mina ögon så är de flesta idioter. Hur kan jag säga så här? Ja, det är bara att titta på hur börsen utvecklar sig, reagerar på olika saker. Så tycker jag att den är fullständigt idiotisk. Varför tycker jag det? Jo, alltså börsen är ju till för företagen är det till för ett sätt att tjäna pengar och att synas, marknadsföra sig själv. Eller inte tjäna pengar, plocka in pengar om man nu är i behov av det. Det är ju liksom det som börsen är till för i grund och botten. Men för alla placerare, vad är den till för då? Som du och jag som köper aktier och säljer aktier. Ja, vi vill tjäna pengar. Hur tjänar man pengar? Gör man genom att vara smart. Smartare än de flesta. Så man kan alltså inte göra som de flesta gör. Då kommer man inte att tjäna en massa pengar på börsen. Nej, man måste hitta sin egna väg. Man måste vara smartare än de andra. Är det svårt att vara smartare än de andra? Nej, det är skitenkelt. Och det blir bara enklare och enklare och enklare. Det är fullständig galenskap på börsen, så som jag ser det. Jag blir så trött. Alltså, det är ju jätteglädjande ur ett egoistiskt perspektiv, för det blir bara enklare och enklare att tjäna pengar. Det är därför som nu när jag gjorde en video häromdagen om att jag har startat min tjänstepensionsportfölj och satt ett mål för den på 200% värdeökning inom en treårsperiod. Vad presterar börsen i genomsnitt på en treårsperiod? Alltså, stort genomsnitt över tid, plus 30%. Jag siktar på 200 utan belåning. Precis samma villkor. Varför tror jag att jag kan prestera 200% när snittet är 30? Ja, det är för att jag tävlar mot idioter. Och då är det inte svårt. Det är förvisso svårt att nå just 200%. Det är väldigt mycket bättre än de andra. Men jag sätter målet någorlunda högt. Det är definitivt inte ett orimligt mål. Och det är som sagt för att det är så jäkla enkelt att tjäna pengar på börsen. Om man bara tänker på rätt sätt. Vad är det som är att tänka på rätt sätt? Ja, det är det mest grundläggande, som jag ser det, som man kan ha som människa. Man behöver inte vara någon aktieexpert, för man tävlar ju gentemot massa aktieexperter, eller tävlar och tävlar. Men om man nu snackar om att man ska prestera bättre än dem, snittet, de flesta. För de flesta är i total avsaknad av sunt förnuft. Så har man själv sunt förnuft, då behöver man inte fokusera en massa på kvartalsrapporter och gräva ner sig i en massa siffror. Nej, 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 det behövs inte alls. Sunt förnuft besegrar genomsnittet på börsen. Men sunt förnuft är sällsynt. Varför då? Sunt förnuft är ju någonting så självklart, i alla fall i min värld. Så varför är det så otroligt många som helt och hållet saknar detta? Ja, hur vet jag det? Ja, baserat på deras beteende så blir det uppenbart att det finns inget sunt förnuft. Nej, jag måste. Välkommen förresten till aktieanalytiker. Varför de inte har något sunt förnuft, det beror på att de fokuserar fel. De fokuserar kortsiktigt, jättekortsiktigt, och det blir väldigt, väldigt mycket värre hela tiden. Kortsiktigheten lyder ungefär så här. Hur stor kommer arbetslösheten vara i USA denna månaden? Hur stor kommer inflationen vara denna månaden? Blir det någon räntesänkning vid nästa möte? Eller blir det en dubbelsänkning? Eller blir det en höjning? Eller blir det oförändrat? Det är jättemycket fokus och det är inte fel att fokusera på de här sakerna som jag nyss nämnde, arbetslöshet och inflation och räntor och sånt. Nej, nej, nej.
Jag har själv fokuserat mycket på framförallt inflation och räntor på den här kanalen. Inte lika mycket nu längre, och det är för att det inte har lika stor betydelse längre. Men när det hade stor betydelse, när det var mycket i rörelse, då fokuserade jag på det. Inte exakt vad nästa månad skulle vara, utan vart är det på väg någonstans? Vilken riktning har saker och ting? Det är viktigt. Det är det som är sunt förnuft. Riktningen. Vart tar sig någonting över tid? I vilken riktning? Vart landar det någonstans på ett ungefär? Det handlar om att göra prognoser för framtiden. Inte för nästa 2 veckor, utan för nästa halvår, för nästa år, för nästa 2 år, 3 år. Det är sunt förnuft. Inte här och nu. Det är idiotism. Eller vad heter det? Idiotism, kan man säga så? Ja, ni fattar. Men fokus i aktiemarknaden ligger väldigt mycket på vad som händer här och nu. Och media hakar på. Tittade alldeles nyss på ett program här på YouTube. Där man fokuserar extremt mycket på vad blir inflationen i USA för september månad. Och den blev 0,1 procentenheter högre än förväntat. Och då bara, hjälp, hur ska marknaden reagera på detta? 0,1 procentenhet. Men fattar ni, det är ju ingenting. Men allt fokus ligger liksom på just den siffran. Inte alls höja blicken och titta framåt. Vart är inflationen egentligen på väg? Nej, nej, nej. Och jag menar, blickar man tillbaka 2 månader här, så kan man få sig en riktig liksom, om man har ett litet alienperspektiv och tittar ner på jorden på de här små galna människorna som springer omkring och är förvirrade i hönsgården på aktiemarknaden alltså. Ja, helt plötsligt så blev arbetslösheten lite högre för 2 månader sedan i USA. Och då blev det en rena jävla paniken på börsen. Lågkonjunkturen är här! Fullständig vansinnespanik. Över en månads siffra. Ja, så då var det en massa oro för att det skulle bli lågkonjunktur. Sen sänker amerikanska centralbanken räntan. Och då är det fortfarande, sänker de så här mycket? Ja, men då kanske de tror att det ska bli en lågkonjunktur. I alla fall. Då blir det en oro för det. Sen kommer nästa arbetslöshetssiffra in och det visar sig, nej, det var ju inte så illa. Nej, det var ju inte det. Nej, nej, men då svänger det igen och då börjar oron istället bli, jaha, men då kanske det inte blir så många räntesänkningar nu då om arbetslöshetssiffran har förbättrats. Ja, då blir det oro för att det inte ska bli tillräckligt mycket räntesänkningar. Så liksom oron skiftar från den ena foten till den andra. För varje månad som går liksom. Ja, i bästa fall. Ibland är det från den ena veckan till den andra. Och ibland är det från den ena dagen till den andra. Det är fullständigt vansinne. Det finns ingen som tittar mot horisonten, verkar det som. Det finns naturligtvis en och annan som tittar mot horisonten. Vet du vad de kallas? Vinnare. Men de flesta klarar inte av att titta mot horisonten. För de är så jävla rädda. Rädslan tar överhanden. Rädslan för att förlora pengar i det korta perspektivet är så otroligt stark så att man klarar inte av att lyfta blicken och tänka, ja, men även om jag skulle förlora pengar i det korta perspektivet, lyfter man blicken så kan man se att det finns mycket mer pengar att tjäna sen. Vad blir nettot av det? Förlora lite nu, tjäna mycket sen. Ja, det blir faktiskt ett positivt netto av det. Det blir ju en vinst, va? Men nej, de ser inte bortanför hörnet. De ser inte mot horisonten, de allra flesta, utan de tittar bara här och nu. Återigen, jag har sagt det många gånger förut, när man kör motorcykel och tittar rakt ner i gatan i 100 km/h, då blir man lätt rädd. Men om man lyfter blicken och tittar mot horisonten, då är man inte rädd längre. Då är det en njutning. Då har man perspektiv på saker och ting. Om man har samma inställning till aktiemarknaden så blir det väldigt enkelt att tjäna pengar. Agera på
på den kortsiktiga oro som hela tiden tycks finnas. Oro för olika saker. Är det inte det ena så är det det andra. Men det skapar köptillfällen. Och tänker man sunt förnuft, tänker vad är det som egentligen kommer hända på lite sikt? Hur ser det ut om man lyfter blicken och tänker på lite sikt? Vart är ekonomin på väg någonstans? Vilka branscher är det som är på väg i en viss riktning? Hur värderas de branscherna nu? Det här är inte så svårt. Det är bara att sitta lugnt, tillbakalutad och använda sig av sunt förnuft. För så enkelt är det nämligen. Man behöver nästan inte ens titta på några siffror längre. Så jävla enkelt är det. På grund av att det är så många som beter sig idiotiskt. Glappet mellan idiotismen och vinnare blir bara större och större. Och allting bygger på att det finns så otroligt mycket rädsla hos många. Många aktieaktörer, alltså de som agerar på börsen. Deras huvudpunkt på sin agenda det är förlora inte några pengar. Man kan jämföra det med när fotbollslag spelar. Och den inställning som råder att man är livrädd för att förlora sina pengar, det kan man jämföra med ett fotbollslag som riktar in hela sitt spel på att försvara sig. Kommer man vinna ligan då? Nej, det kommer man inte göra. För om man ska vinna ligan så måste man göra mål. Då kan man inte ligga med defensiva. Hela lagets inställning ska vara defensiv. Det funkar inte. Visst, man kanske får möjlighet till någon kontring då och då. Och göra något enstaka mål. Men i längden funkar det inte. Man kanske inte släpper in så många mål heller. Men man kommer aldrig vinna ligan. Och om man nu är ett fotbollslag så borde man ju rimligtvis ha inställningen att man vill vinna. Man vill vara bäst. Men man blir inte bäst om man hela tiden är defensiv. Det är helt omöjligt. Vinnarna är offensiva. Med sunt förnuft. Och har man sunt förnuft och har en viss talang för börsen så blir det oerhört enkelt att tjäna pengar. Dels för att man använder sig av en vinnande strategi, ett vinnande tankesätt. Men framförallt för att motståndet är så otroligt dåligt. Så det blir liksom bara enklare och enklare att göra bra affärer. Men då får man inte ha fokuset på att man ska göra bra affärer denna veckan eller denna månaden. Utan fokuset ska vara slå börsen över tid. Och man får ha lite tålamod genom att stå ut med den här volatiliteten, alltså kraftiga rörelser upp och ner som kan vara här och nu. Det är helt naturligt att det är så här och nu eftersom det är så många som är fokuserade på här och nu och som inte kan bestämma sig vilken jävla fot de ska stå på. Det är klart det blir volatilt här och nu då. Det kommer bara bli mer och mer av den varan. Mer och mer volatilitet i nuet. Men alltså det blir lättare och lättare om man använder volatiliteten till att köpa billiga aktier som har jättegoda förutsättningar att värderas upp över tid. När man ser bortom volatiliteten, titta mot horisonten. Det här är inte svårt alltså. Vem som helst kan klara av detta. Man behöver inte vara någon aktieexpert. För aktieexperterna, de allra flesta, även de är helt grumliga. De har bara en dimma framför sig. De ser inte klart, de ser inte horisonten. För de ser bara här och nu också. För de är livrädda för att vara sämre än sina kollegor, sina konkurrenter. Om man tänker sig en fondförvaltare har ju pressen på sig att inte vara sämre än sina konkurrenter. För vad händer då? Ja, då kommer kunderna att byta fond. Då förlorar de ju kunder. Det går ju inte. Alltså styrs även de. Även om de kanske till och med har sunt förnuft så kan de inte agera på det. För de måste också dras in i det här kortsiktiga att inte vara sämre än sina konkurrenter på kort sikt. För då kommer de tappa kunder och då spelar det ingen roll att de är bättre på lång sikt. För då har de ändå inte kunderna kvar längre och det är antalet kunder de tjänar pengar på. Och mängden pengar som finns i systemet. Så då måste de också gå in i den här extrema kortsiktigheten. Och det är det jag menar, då blir det bara ännu mer fokus på kortsiktigheten.
Väldigt få som lyfter blicken. För kunderna, de lyfter inte blicken heller, för de tittar också på kortsiktigheten. Eftersom media hoppar på och pumpar ut den här kortsiktigheten hela tiden. Så att det blir hela tiden fokus på den, som om det är det enda som existerar. Och då blir det så lätt. Om man bara lyfter blicken, tar det lugnt, andas, lutar sig tillbaka, tar sin kopp kaffe, eller om man hellre föredrar äppeljuice. Tar en lugn klunk och tänker sunt förnuft. Och så använder man det sunda förnuftet till att köpa sina aktier. Och sen fortsätter man att luta sig tillbaka och inväntar bättre tider. När verkligheten visar sig och när de kortsiktiga aktörerna ser att oj då, det fanns visst någonting bortom kortsiktigheten. När saker och ting lugnar ner sig och helt plötsligt så blir ett stort intresse för de här aktierna vars företag presterar bättre än tidigare. Och då är det väldigt enkelt att plocka in 30, 40, 50, upp mot 100% i vinst på i stort sett varenda placering man har gjort. Och så här tror jag att det kommer fortsätta. Det kommer fortsätta vara så här enkelt. Men man måste ha lite tålamod. Man kan inte agera som de andra gör. Man kan inte dras med bland övriga idioter. Man måste tänka själv. Man måste våga tro på att det finns någonting bortom den kortsiktiga volatiliteten. Att det finns någonting där framme. Att det finns en verklighet som kommer visa sig i aktiekurserna förr eller senare. Väldigt, väldigt enkelt. Nu pratar inte jag om enskilda aktier i den här videon, jag pratar rent generellt. Sen måste man ju naturligtvis välja rätt aktier. För man kan ju inte bara välja vilken aktie som helst. Så enkelt är det inte. Men har man någorlunda kunskap kring att värdera företag, och det är inte svårt det heller. Jag får göra en separat video om hur jag värderar olika saker. Jag värderar utan att titta på några siffror oftast. Så enkelt är det. Man behöver inte gräva ner sig i en massa detaljer. Det behövs inte den kunskapen. Framförallt inte eftersom det finns så många idioter på börsen. Då behöver man inte liksom överprestera. Man behöver liksom inte ägna timme ut och timme in åt att titta på en massa siffror. Nej, det räcker att ta en kopp kaffe. Luta sig tillbaka, sätta upp fötterna på stol. Andas, ta en klunk. Och inse att man är en av de här få som har sunt förnuft på börsen. Och så kan man sitta och skratta med eller utan cigarr i mungipan åt hur lätt det är att tjäna pengar på börsen. Om man har sunt förnuft med sig och lyfter blicken. Tack för nu! Vill du så ses vi igen. Hej!